Jag heter Märta Stenevi och jag är miljöpartistiskt kommunalråd i Malmö med ansvar för stadsbyggnad och service. Malmö har de senaste 20 åren genomgått en dramatisk förändring och nu är det dags för oss att ta nästa steg in i framtiden. Det är många som vill bo i Malmö nu, det är väldigt roligt. Vi behöver bygga mycket bostäder, vi behöver bygga mycket skolor, vi behöver bygga mycket förskolor och vi ska hålla ett högt tempo i det byggandet. Samtidigt så ska vi bygga vår stad tät och grön. En tät grön stad innebär en stad där servicen är nära, där människor har lätt att röra sig in i staden men också in och ut ur staden. Det är en stad där det är attraktivt att etablera företag, attraktivt att bo, där barnen får plats, där barnen har möjlighet att röra sig, där vi har god luftkvalitet, god vattenkvalitet, där man kan ha ett gott liv och ett gott arbetsliv. I min nya roll så tar jag med mig erfarenheter både från många år i näringslivet men också från min roll som regionråd i Region Skåne. Jag ser fram emot att bygga starka samarbeten med näringslivet och starka samarbeten med andra städer och kommuner både i Skåne och i resten av landet. Jag tror att vi ska kunna hitta goda vägar framåt genom att dra nytta av andras erfarenheter men också genom att bygga vidare på det arbete som är gjort i Malmö och den inslagna vägen. Tillsammans bygger vi ett Malmö där det är lätt att ha en hållbar vardag.